Ja, det blir kärvt igen på alla sätt och vis. 100 spänn om dagen och vi jagas utav en polis. Han blev ju folkets hjälte när han vann en gammal kvist. Han blev erbjuden ett spårhusjobb och svarade jag vill. Men detta är inte tänka, här kan allting hända. Livet ut på rymmen, det är värre än du tror. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Kärnt jag vill ha en granat till frukost, du är allt en tjej vill ha. Men konstapel Melin, det finns ingen kompositionell. Och ingen vill ju hjälpa dig, fast du är så söt. Konstapel Melin, du är snygg, du är bra. Kärnt jag vill ha en granat till frukost, du är allt en tjej vill ha.